ska du göra nu? Skidskytte. Skidskytte? Vad heter det? Ja. Vad gör de det någonstans då? I, vad heter det? Stadion. På stadion, ja. Vi kollade ju på tvn igår. Ja. Och nu ska du få prova. Ja. Alltså så kul. Vad hoppas du, Juni, att du får för pris? Två. Wow. Kom, får jag se. Vad är det här? Ja, en vattenflaska. Är det? Ja. Ja, ah, så vad händer? Sätta på. Du har fått pjäxor. Ja. Så ska vi åka här. Skidskyttedrottningen. Men du har dåligt med publik här idag. Ja. Ja. Får jag höra ett ljud? Vad säger du? Nej, jag skojar. Ja, ah, ska vi åka och skjuta nu då? Åh ja, jävlar. Svårt när man är van att åka i spår. Kämpa! Ja, jag körde upp träff på alla. Och jag fick bara... Ja, men det var ju jättebra. Ja. Jag har bara skjutit luftgivare en gång, va? Ja. Sen har du inte skjutit mig. Jag har ju skjutit. Jo, men den här vattenpistolen du har. Ja, men det var bra anordnat och allt sånt där. Jättekul att få prova på. Ja, det kommer jag göra.